Nu tänkte jag gå in på hur man idriftsätter enheterna, vilket är väldigt, väldigt enkelt. Jag tänkte gå igenom hur man programmerar enheterna för att sätta upp ett IO-system som det här, där man skickar en signal från en brytare till en mottagare på andra sidan, i det här fallet en lampa. Och på ena sidan så har vi en tryckknapp som ska överföra signal till en lampa på andra sidan. Spänningsmatningen, den sker direkt in i radiomodemet och sen så länkas den vidare till nästa enhet via den här T-bussen i bakkant på dinskenan, bakkant på enheterna. Det första man gör, det är att man öppnar de här skydden och väljer den här enheten som master, och då sätter man mastern till 01 och man sätter slavenheten till 02. Sen kan vi då välja att döpa vårt IO-system, och om det här IO:t ska överföra till det IO:t så måste de ha samma. Vi kallar dem för 11. Därefter så trycker vi in masterns set-knapp i ungefär en sekund. Och sen så trycker vi in underenhetens set-knapp i ungefär en sekund. Efter lite tag så tänds det då upp en signalstyrkeindikering på båda radioenheterna. Och RO-lampan slutar att blinka. Och när allting lyser så här, då fungerar IO-överföringen på det här sättet. Jag slår till strömbrytaren, lampan tänds, jag slår ifrån, lampan slocknar. Mer än så där behövs inte för att konfigurera SATL-LP för punkt-till-punkt-överföring av IO. Mer information om SATL-LP hittar du på vår hemsida www.induwireless.com. Har du några fler frågor så slå oss en signal på 08 659 4300. Tack för att du lyssnade.